är riksväg 76 söder om Östhammar i Uppsala län. Den är just nu avstängd på grund av en skogsbrand i området. Ulf Leijon, som är yttre befäl vid Storstockholms räddningscentral, säger till Expressen att de befarar att detta kan bli en ännu större skogsbrand. Strax innan 15-tiden så fanns ännu ingen exakt uppfattning om hur stort område som brinner. Och just nu så riktar räddningstjänsten in sig på att rädda hotade fastigheter. Räddningstjänsten, de har 16 enheter på plats och 2 helikoptrar är på väg.